Här. Vi har till exempel Gotlandsrevyn. Hej, välkomna! Hej! Jag vet om ni ser ni dem? Ja, där. Ja, vad gör ni då? Ni håller på att repa, eller? Vi är här bara för att hämta dig, för vi ska ut och repa nu. Ja, så men nu är inte jag med. Jag är inte med, för det blir ett så här egoprogram, och det tänker vi inte ha, eller hur? Roland Olsson, revyförfattare. Ja, vad vill du? Du kan få prata den här. Ja. Vad har du ställt till med den här gången? Ja, jag har satt upp en deg. En deg? Ja, den håller på att jäsa för fullt nu. Jaha. Det ska bli andra bullar. Okej. Okay. Ja. Och hur kom du på det? Ja, jag vet inte. Det var något fel i hjärnan. Någon konstiga kopplingar. Då blev det bara så. Men vi håller på och ältar den här degen nu för fullt. På vad kommer det handla om då? Det är, ja, revy, det betyder tillbakablick har jag fått för mig. Och, Det är det man ser precis när man dör. Sitt liv så kan det vara. Det passerar revy då, ja. Nu tar vi bara ett år i taget, så det här är det senaste året som passerar revy här. Tänk om man bara får se ett år av sitt liv när man dör. Fan vad tråkigt. Hoppas det är ett bra år. Ja, men därför gäller det att stå på så att varje år är innehållsrikt. Som... Ja. Men du har varit utomlands och skriver här, eller? Ja, jag satt nere i Aten i 14 dagar och skrev på den här revyn. Måste jag hålla micken åt det, eller? Det börjar bli tungt. Jag har väl inte kommit... Nu är svårare, så nu får jag borta. Jag har väl inte kommit hit för att vara mickhållare heller. Nej, nej, nej. Nej. Nej, det är bra. Jävla vaskskulle. Jag har avancerat i den här kanalen. Jag får vara mickhållare. Det går bra för Julia. Nu har jag glömt frågan. Eller var nej, det var det någon fråga? Jag har ingen aning. Det var Grekland var det, va? Ja, Grekland. Ja, det har jag hört i alla fall. Oh, kan ni vara tysta där borta i bandet? Jag ska presentera dem lite senare. De vill vara med tidigt. Det får de inte. Nej, men det var ju inte speciellt för att det var Grekland utan för att komma hemifrån, så att säga. Ja, okej. Ja, för då kan man få lite lugn och ro. Det är inte så att du har tvingat på de där stackarna i revyn att dansa grekiskt? Nej, jag tvingar ingen att dansa någonting. Nej. Det har vi andra som gör. Pilla och Nina. Inga namn. Pilla. Ja. Du håller på att sy, har jag hört. Ja, det har blivit en del timmar. Har du att du kan hålla micken? Ja. Nej, det var din gamla trummis i dansbandet. Jag är lite van med det, ja. Du håller på att sy lite? Ja, jag har tillbringat en hel del tid där vid symaskinen. Mm. Du, processionsspinnarlarver, är det någonting du känner igen? Jo. Vad är det för någonting? Ja, hur de ser ut. Ja, hur ser de ut? Du som har du sytt någonting om det eller? Jag har gjort det. Ja. Mm. Du har gjort det. Ja. Jag tillverkar 12 stycken där ute. Ja, okej. Okay. Har de någon sån här giftpryl på ryggen eller? Jag har inte tänkt på det. Jo, där så själva giftet kommer ut. Ja, hur är det egentligen? Ja, det är liksom en lite knöl och sen är det som glitter. Så om det ser ut som glitter så kommer giftet ut där. Ja, okej. Okay. Så här, jag kan säga till tittarna att vi pratar om precisionsspinnarlarver. Mm. Det vet ni säkert vad det är om ni var och hälsade på Sudet i somras. Jag vet inte om jag har någonting med revyn att göra. Vi får se. Mm. Kanske, va? Kliare. Mm. Du, vad gör du med revyn då? Jag har ju en del sånguppdrag. Mm. Är du sjunger annars? Jag brukar göra det. Ja. Jag har gjort det ett antal år med dansband. New Orleans. Ja, bland annat. Mm. Mm. Kul. Och sen har vi Robban där. Mm. Tjena. Ja, tjena. Vad håller du på med då? Ja, dansar tror jag. Tror? Ja, jag sjunger inte i alla fall. Jag var med på ett rep häromdagen. Jag vet inte varför, men du hörde dig sjunga. Det lät skitbra faktiskt. Ja. Mm. Vad fan. Så att det... Kom ut och kolla i januari. Ja, jag gör det. Mm. Vad kul, det är lite fler folk här. Vi har någon sitter här på golvet också. Vad heter det? Tallrik, va? Har du blivit omdöpt till? Ja, av Smörjan, vår... Serikören, ja. Han är ju döpt om mig. Det var ju trevligt. Smörjan, ja. Skönt. Du, vad gör du då egentligen i revyn? Ja, jag är väl motsatsen till Robert egentligen. Jag stand in för mig själv och sjunger. Okay. Jag dansar inte, det gör jag i alla fall inte. Du är din egen stuntman. Ja, vi har upptäckt det nu att jag dansar nog inte egentligen. Nej. Det tog ett tag, ett år någonting. För att vi trodde att du var, eller de trodde att du var dansare förra året, jag har inte jag med. Vet, jag smög mig in som dansare så kom det fram så att jag kunde inte ta ett steg egentligen. Nej. Det tycker jag är bra faktiskt.
jättebra alltså, att lura in sig sådär och bara få vara med. Ja, du gjorde ungefär samma sak eller? Ja, ja, faktiskt. Nej, jag var inte med. Nej, du är inte med. Nej, just det, så är det jag. Är du ute och repar eller? Ja. Det är några tjejer som sitter bakom dig. Ja. Måste presentera hela gänget här. Ja, vad heter ni då? Sara heter jag. Lotta. Lotta.